P3, Sveriges Radio. Våxtorp, Småland. Söndag innan midsommar år 1542. Juninattens friska kyla hänger kvar, men fåglarna har vaknat och fyller luften med sitt kvittrande och tjattrande. Häradsfogden Nils Larsson och länsman Arvid Gustafsson Västgöte sover i lugn och ro i fotestugan, ovetande om den storm som är på väg mot dem. Plötsligt störtar de in, gråklädda och beväpnade. Häradsfogden och länsmannen slits upp från sina halmadrasser. Yrvaket protesterar de högljutt, men har ingenting att sätta emot. I sina långa nattsärkar släpas de ut på gårdsplanen och omringas omedelbart. Så kliver en av de upproriska fram och ger order. Av med deras kläder. Bind dem vid trädet. Sätt eld på stugan. Häradsfogden och länsmannen sitter nakna, fastsurrade vid trädstammen och stirrar i panik på lågorna som slickar deras gård. De bönfaller om nåd till den man som verkar vara ledare. En reslig karl med rödblont hår. Men han nickar åt två av männen som lyfter sina armborst, spänner sina gnisslande strängar, tar sikte på de vettskrämda och fjättrade männen vid trädet. Så fyrar de av sina pilar. Någon nåd för kungens män som plågar den småländska bygden, det har inte den här upprorsledaren. För Nils Dacke och hans män har fått nog. Det här är historien om Nils Dacke och det stora bondeupproret. Berättelsen om en motvillig revolutionär från samhällets utkant som närapå tog knäcken på Gustav Vasas stora landsbyggarprojekt. Den terroriststämplade smålänningen reste sig mot centralmakten och aldrig har inbördeskriget varit närmare i Sverige. Du lyssnar på P3 Historia med Cecilia Dyringer. I den småländska skogen vid midsommartid år 1542 ligger alltså två mördade fogdar. Vad betyder det här? Fogden är kungens förlängda arm ut i landet och nu har några vildsinta bråkmakare haft ihjäl dem. Det här är att likställa med polismord. En ytterst allvarlig och oroande situation. Undersåtar som ger sig på representanter för staten är riktigt dåliga nyheter för en kung. Upprorsmakare är den här kungen van vid och han vet hur man handskas med dem. Men den här gången kommer han träffa på bråkstakar av en annan kaliber än vad han hade förväntat sig. I 1500-talets Småland är tillvaron rätt fattig för de flesta. Men de är vana vid att bestämma över sina egna liv och gillar inte när någon mallig kung kommer och försöker bestämma. Det har de två stendöda fogdarna fått känna på. Men innan vi kommer fram till det där brutala mordet i Smålandsskogen behöver vi nog hälsa på våra två huvudpersoner. Kolla in vilka de är och hur de egentligen hamnar där de hamnar. Först och främst, vem är den här kungen som har förlorat två av sina hantlangare? Jo, det är Gustav Eriksson Vasa. I vårt avsnitt om honom fick vi följa hans väg till toppen. Och det är där vi nu möter honom igen. Han är kung i ett Sverige som är precis nyenat. Vid den här tiden, år 1542, har han suttit på tronen i nästan exakt 19 år. Och han börjar bli riktigt varm i kläderna. Men än så länge sitter han inte säkert. Egentligen är han bara en stor konflikt bort från att mista hela makten. Och nu pyr upprorstämningarna i Småland. Det borde oroa Gustav. Och vem är det då han borde vara orolig för? Det är en helt vanlig bonde vid namn Nils Dacke. Född och uppvuxen i jordbrukslandskapet Småland. Vem Nils Dacke var är väldigt svårt att säga. Det här är Erik Petersson, historiker och författare. Och det beror ju på att nästan allt, eller i princip allt, som finns kvar är från Gustav Vasa och hans kansli och hans rådgivare. Och de utmålar ju Nils Dacke som en avskyvärt elak man, är en sån här ganska berömd beskrivning. På de ytterst få porträtt som finns avbildas en man med långt rödblont hår och ett kraftigt skägg. Men hur han egentligen såg ut är i princip omöjligt att veta säkert. Det vi vet lite mer det är ju om hans temperament. Och han är ju en ganska så impulsiv person. För han gör ju de här ganska så aggressiva, får man ändå säga, våldsdåden. Och har ju vissa egenskaper som gör att folk tyr sig till honom. Han kan förmodligen inte läsa, han kan förmodligen inte skriva. Det finns inget bevarat utav hans hand, det finns inget bevarat som tyder på att han kunde det. Nils bor tillsammans med sin fru Elin och deras lilla son i ett torp med en stenig jordplätt.
Bara några år innan kungens fogda mördas i skogen stretar Nils och Elin på som vanligt i veckorna och går till kyrkan och firar gudstjänst på helgen. De har det rätt knapert, men de är fria. Nils anar säkerligen inte hur högt pris han kommer vara villig att betala för att få behålla den friheten i framtiden. Och han anar nog inte heller att han ska bli ledare för ett av de största väpnade upproren i svensk historia. Nils Dackes värld håller på att förändras. Och för att vi ska förstå vad allt handlar om behöver vi gå tillbaka några år i tiden. När Dacke föds, runt år 1510, är Sverige ett löst sammanhållet rike. Det tillhör Kalmarunionen, en sammanslutning av de nordiska länderna som funnits sedan slutet av 1300-talet. Denna nordiska union styrs av den danska kungen. Och för Nils Dacke och de andra smålänningarna klappar nog inte hjärtat särskilt hårt för idén om Sverige. Tvärtom känner de sig förmodligen allra mest som just smålänningar. De har mer gemensamt med sina grannar på andra sidan gränsen till Blekinge, som ju på den här tiden är danskt, än med politiken i Stockholm. De klarar sig själva, sköter sitt och vill bli lämnade i fred. Och de får vara i fred i ganska stor utsträckning. Men allt förändras när Sverige får en ny kung. Kung Gustav Eriksson, en ny sorts härskare. Han kommer ställa till problem för smålänningarna. Nils är i 13-årsåldern när Gustav Eriksson Vasa kröns till kung vid midsommartid år 1523. Han har krigat till sig makten över landet och kört ut danskarna. Sverige har alltså ryckts ut ur Kalmarunionen, som i och med det får anses upplöst. Och Gustav Eriksson, han har planer för sitt nya land. Han är en härskare av sin tid, en renässansfurste som tänker skapa ett starkt och sammanhållet Sverige. För det land han tar över är långt ifrån starkt och sammanhållet. Gustavs Sverige på 1520-talet är en lantlig avkrok i världens ände, med en rejäl statsskuld och osäkra gränser. Det ska det bli ändring på. Gustav Vasa gör som första åtgärd att han försöker samla ihop all kompetens som finns i landet, och det är inte speciellt mycket. Riksrådet är alltså en samling av ungefär 20 män, det var bara män. De kan läsa och skriva, men inte mycket mer än så, de här. Och nästan allihopa är släkt med varandra på ett eller annat sätt. De tillhör alltså en liten klick av den främsta högadeln i landet. Många av dem var dessutom släkt direkt med kungen. Så det blir som en stor och ganska dysfunktionell tidvis familj. Gustavs nästa steg blir att ta kontrollen ut i landet. Antalet fogdar ökar drastiskt under hans första tid som kung. Fogdarna styr och ställer och driver in skatter. Inte alltid vidare uppskattat bland allmogen i Sverige. Både för att folk redan har det fattigt, men också för att fogdarna far fram med rätt hårda nyper bland bönderna. Och ett starkt rike måste ha en stark armé. Gustav bygger upp en sån. Den består till viss del av svenska soldater, men de räcker inte. Kungen måste hyra in legoknäktar från Tyskland för att kunna maxa sina trupper. Tyska legoknäktar kostar pengar. Mycket pengar. Och Sveriges skattkista ekar tomt. Men kungen vet vad det finns grejer att fylla den med. I en halvcirkel framför porten till den vitmålade träkyrkan står kungens knektar. Upprörda rop och protester haglar från den stora skaran av bönder som försöker tränga sig in i kyrkan för att stoppa det som pågår. Där inne far den förhatliga kung Gustavs män fram. De sliter ner konstfärdigt vävda gobelänger som föreställer de katolska helgonen från väggarna. Väggarna som pryds av helgonmålningar ska målas vita, och aldrig mer ska rökelsedoften från den katolska mässan fylla kyrkans rum. Allt det gamla ska bort. Och så ger de sig på värdesakerna. Knektarna plockar på sig de vackra ljusstakarna, rökelsekaret och bägare av silver. Bänder upp dörren till sakristian och river åt sig prästens mässkläder, broderade med guld och silvertråd. När säckarna är fyllda marscherar de ut genom porten, plöjer genom den bestörta folkmassan, lastar sina hästar och sätter av i galopp. Kvar står socknens folk, berövade både bygdens praktfulla silverföremål, sin mässa och sin tro. Kungens så kallade kyrkovisitation i början av 1540-talet är inget annat än en regelrätt plundring av sockenkyrkorna. Värdesakerna, förgyllda kalkar och andra bägare, kandelabrar och ljuskronor, skeppar han rakt in i sin egen skattkammare. Och de handskrivna och handmålade pergamentsböckerna, värdefulla och mödosamt framställda, låter Gustav fogdarna sprätta upp. Sen används de som kontorsmaterial, perma för till exempel skatteberäkningspapper.
Först gapar nog folket över fräckheten och brutaliteten i kungens framfart. Sen kommer ilskan. Nu är måttet rågat. För alla vackra kandelabrar, kalkar och guldbroderade mässkläder är inte något som kyrkan, påven eller ärkebiskopen har ställt in där. Utan det är smålänningarna själva, Nils Dacke och hans grannar, som har bekostat och smyckat sina kyrkor. I generationer har de byggt upp de kyrkorum som är centrum för både andlighet och gemenskap i bygden. Nu kommer deras nya kung, som de kanske inte ens erkänner som sin ledare, och roffar obarmhärtigt åt sig deras egendom. Det här kan de inte stå ut med. Kungen måste sättas på plats. Och med banditer som han kan man bara tala ett språk. Våld. Men är verkligen lite kyrksilver anledning nog att starta ett uppror som kan leda till inbördeskrig? Det är ju inte bara en ekonomisk eller materiell fråga det här. Sverige vid den här tiden var ju ett katolskt land. Och det man berövar folket genom reformationen, förutom att han tar alla de här grejerna ur kyrkorna, gör hela mässan och sådana saker mycket torftigare. Alltså det var ju illa nog. Men kyrkan har ju erbjudit en cykel för hela livet. Alltså man föds och då tas man upp i församlingen, man döps och så vidare. Hela året följer kyrkans högtider. Och allt det här ruckas väldigt mycket genom att Gustav Vasa plötsligt till exempel tar bort alla helgondagar som har varit tidigare arbetsbefriade då. Och säger, nu ska ni ut och jobba istället. Men sen så innebär det också någonting spirituellt förloras som man hade förut. Man hade möjligheterna för att få sin frälsning. Alltså man såg det ju verkligen enligt den katolska läran som att man var tvungen att jobba för det. Plötsligt så ställs egentligen hela livet upp och ner eller på ända. Men Gustav, han bryr sig kanske inte så mycket om teologiska frågor. Vi vet ju redan att allt det här händer för att han har ont om pengar. Dessutom har han redan retat upp Nils Dacke och hans gäng på andra sätt. Bland annat genom de där nya skatterna. Men också genom att försöka sätta stopp för handeln med Danmark. En verksamhet som är mycket viktig för smålänningarna. Tidigare så har det ju varit att man har bara vallat sina oxar och kreatur ner till Ronneby framförallt. Och kunna sälja dem till ett mycket högre och bättre pris där, direkt på den danska marknaden. Men nu är det kungen som vill se till att de säljs i Kalmar framförallt och sen skeppas iväg ut. Att kungen försökte få kontroll över handeln innebar att han kunde beskatta handeln. Och då är det framförallt den här typen av bönder som Nils Dacke själv tillhör, som lever mer ute i skogarna, inte på de traditionella jordbruksområdena, som drabbas av det här kungliga förbudet att föra ut då boskap. I ett svep har många småländska bönders födkrok blivit kriminell. Och det är alltså fogdarna som ska hålla ställningarna och se till att skatterna drivs in. Att vara fogde i Småland, det är knappast ett drömjobb för någon som vill ha en behaglig och konfliktfri arbetsvardag. För kungens rödklädda män är djupt avskydda bland de flesta i landet. Men smålänningarna i synnerhet låter sig inte kuvas av övermakten. Redan innan kyrkoplundringarna, på 1530-talet, när en av de nya skatterna ska drivas in, vägrar de envisa smålänningarna helt enkelt att betala. Glöm det! Men fogdarna försöker tvinga fram slantarna, förmodligen med hot och råa metoder. Och det är förstås inte så enkelt att smålänningarna är snåla. Det glesbebyggda Småland, här bor knappt 80 000 människor, är stenigt och ofta rätt knepigt att odla på. Men nästan alla är bönder. För det är det man är i Sverige på 1500-talet. Och ofta är det skralt med mat på bordet. De flesta dagar serveras gröt och bröd. Den där raden om vårt dagliga bröd i bönen Fader vår är verkligen bokstavligt menad. Lyxigare mat som färskt kött får man bara festa på vid högtider. Pengar, det har de flesta inte alls. De har förmodligen aldrig hållit i eller ens sett pengar. Nästan alla lever alltså redan på marginalen och har inte mycket över när vardagen är säkrad. När kungen då börjar kräva in fler och högre skatter ovanpå allt det här, växt nog både vrede och desperation. Och det är här som Nils Dacke för första gången dyker upp i Gustav Erikssons medvetande. En tidig vintermorgon i södra Möre, år 1536, lägger sig Nils och hans kompis Jon Andersson i bakhåll. När den rödklädda indrivaren rider förbi dem skjuter Nils honom med pilbåge och den förhatliga fogden faller handlös till marken. Jon springer snabbt fram och hugger ihjäl honom med kniv. Nils Dacke blir nu fredlös och flyr till skogs. Han döms till döden för mordet, men lyckas några år senare köpa sig fri från dödsstraffet för en summa på motsvarande 200 danska mark. Det är en förmögenhet för en sån som Nils Dacke.
Hela hans släkt hjälper honom att skramla till bötesumman. För i Småland är man lojal med sina egna. Och fri blir han. För kung Gustav vet inte vad man har att göra med då. Det ska han bli varse några år senare. Och då kommer han få ångra att han inte jagar reda på och avrätta Nils Dacke när han hade chansen. Och nu, när vi är tillbaka på 1540-talet, när kyrkornas silverfråd har plundrats av kungens fogdar och guldtråden på prästernas nattvardskläder sprättats bort, är Nils Dacke på fri fot och gnetar på som bonde på sitt torp Flaka i Torsås socken. Men precis som förra gången, när hans bygd trakasserades av kungens fogdar, tänker han knappast sitta stilla i båten. Nils Dacke är en handlingens man. Småland, juni 1542. De har samlats runt den rödblonde mannen som står uppflugen på en sten och talar till dem med kraftfull stämma. För Nils Dacke är i måttet rågad med kungens och fogdarnas fasoner. Och de ungefär 30 skäggiga män som står på den gräsbevuxna plätten framför lilla torpet instämmer högljutt i hans tal. Varför ska de betala skatt till en kung de aldrig någonsin har bett om? Och hur länge ska fogdarna, de sadistiska typerna, få hålla på och terrorisera dem? Nej, nu är det jävlare mig dags att sätta hårt mot hårt. Nu ska de visa kung Gustav att de småländska skogsbönderna inte går att förtrycka. Det är dags att resa sig. Nu ska fogdarna få se vilka de har att göra med. Nävar knyts och skakas i den svala juniluften. Och de upphetsade ropen från folkhopen blir högre och högre. Hämndlystnaden hos skogsbonden Nils Dacke och hans bröder har vaknat. Det är den här ilskna hopen som tar saken i egna händer och brutalt tar ihjäl kungens rödklädda fogdar den där midsommarhelgen år 1542, där den här historien börjar. Och det är inte bara de två i skogen som får sätta livet till, utan flera andra. Underfogden, Nils Andersson, skjuts i döds med en pil genom strupen och hans knäktar får halsarna avskurna. Efter att Dacke och hans män sen kallblodigt skjutit ihjäl de två männen i skogen rasar de vidare och mördar en hatad adelsman, Gudmund Pedersson Slatte, i hans hem. Och mitt i de brinnande ruinerna spetsar de hans huvud på en stång. De här upprorsmännen menar allvar. Och det slutar inte där. Revolterna fortsätter, sprider sig över Småland. Dolkarna vässas, armborsten får nya pilar och svärden slipas. Skaror av uppretade bönder samlas kring en enande gestalt. Bygdens starka man och främsta upprorsmakare. Småbonden Nils har blivit bondehövdingen Nils Dacke. Kungens brevdragare sporrar sina hästar och rider i ilfart genom landet dag och natt för att leverera de spektakulära och oroande beskeden till kungen. Den 3 juli 1542 nås kung Gustav av nyheterna. Och det är inte bara från ett håll. Underrättelserna bara strömmar in. Smålänningarna har gått bananas. Men det här är ju knappast det första upproret som Gustav har behövt ta itu med. Han tar till samma metoder som han har gjort vid de tidigare upproren. Han börjar skriva brev. Brev på brev på brev på brev. De finns samlade, de här breven. Och han skriver det till olika makthavare runt om. Alltså adelsmän, biskopar, präster. Olika personer som kan influera större folkmassor skriver han brev till. Och berättar om de här småländska skogstjuvarna som han kallar dem då. Försöker baktala dem, svartmåla dem, säga hur pass fel de har och framställa sig själv i god dager hela tiden. Jag som alltid har varit en person som försöker skapa lugn och ordning och sämja. Och så kommer de här otacksamma skogstjuvarna då, som han skriver, och ändå bara gör uppror. Steg två brukar för Gustav vara att härska och söndra bland de som gnäller och bråkar och få lugn på dem genom att först lova att vara en försonlig och schysst kung. Kanske till och med utfärda amnesti till de som har deltagit i upproret. Och sen kommer steg tre. När allt har stillat sig, dra dit med ett stadigt militärt uppbåd och bryta sina löften. Avrätta och straffa dem han tidigare lovat att skona. Så har det till exempel sett ut i Dalarna, där upproren har avlöst varann under Gustavs tid som kung. Men den här gången väljer han en annan taktik. Han smäller till med vapenmakten direkt. Kanske tänker kungen att han nu, efter nästan 20 år på tronen, har en så stark militär att han kan avskräcka smålandsfolket. I sådana fall underskattar han gravt sin fiende. Varför vill Gustav Vasa då trycka till bönderna så pass mycket? Man skulle kunna tro att det beror på att kungen har hört vissa rykten. För han skriver i brev ner till flera av rådgivare vid den här tiden, alltså sommaren 1542, att det
rasslas om vapenmakt från ryska gränsen. Han har alltså hört rykten om att ryssarna har hört talas om vad som händer i Sverige och tänker utnyttja det här upproret till att korsa gränsen och passa på då när kungen är upptagen. Men sen är han också väldigt orolig för att Christian den tredje av Danmark ska göra någonting. Man har ju precis i och för sig slutit ett förbund som kallas för Brömsebroförbundet med Danmark, men han litar ändå inte på den danske kungen. Att han inte ska involvera sig i det här. Och kanske försöka utnyttja det till att återupprätta unionen i värsta fall. Det är väl det som kungen är mest rädd för. Men de han borde vara allra mest orolig över är smålänningarna. För när den kungliga styrkan på 400 knektar under ledning av adelsmännen Ture Trolle och Gustav Stenbock når Växjö i mitten av juli möts de av ett ilsket bondeuppbåd på ungefär 2000 man, ledd av ingen annan än Nils Dacke själv. Efter några blodiga drabbningar inser kungens män att de här bönderna, de är inte något litet surt gäng som går att skrämma bort. Här krävs förhandlingar och eftergifter. Så de kungliga styrkorna dras tillbaka och sätts i säkerhet på Ture Trolles borg Bergkvara. Ett stadigt stenhus i 6 våningar som ligger skyddat bakom Helgeåns strida strömmar. Och dit kallas upprorsledare Dacke in till förhandling i egen hög person. Omslutna av borgen Bergkvaras svala stenväggar diskuterar Nils Dacke i slutet av juli år 1542 personligen fram villkoren för en vapenvila mellan hans uppretade smålandsbönder och kungens representanter. Båda sidor har förstås sett till att försöka garantera sin egen säkerhet. Det här är ju som gjort för att någon ska bli ihjälstucken under mötet. Men gisslan har utväxlat som garant för att det inte ska bli en allt för otrevlig sammankomst. Och där på borgen lägger Nils Dacke fram sina och smålänningarnas krav. Och det är faktiskt ganska anspråkslösa krav. Att de ska få återgå till det som är gammalt och fornt. Bort med de höga skatterna. Låt smålänningarnas kyrkor och gudstjänster vara i fred. Och ett gäng andra klagopunkter. Dacke får kanske inte som man ber om, men de kommer fram till att det är en bra idé med vapenvila. Kungen tar ju inte emot det här med speciellt mycket entusiasm, utan snarare tvärtom. Han skriver flera brev där han uppmanar till fortsatta förstärkningar. Man försöker samla trupper, fast man gör det inte nere i upprorshärden, alltså runt Växjö och det trakten, utan han gör det snarare lite längre norrut, runt Jönköping och de trakterna. Där fortsätter han att samla trupper. Så det finns ju alla tecken som tyder på att han inte tänker bry sig om den här stilleståndet som har slutits. Men däremot så säger han officiellt att man kommer följa sin del av dealen. Men kungen gör nog allt för att det inte ska behöva hållas ända till november då, som stilleståndet ska vara till. Utan han försöker samla och se till att det här ska bli någonting som kan avgöras innan dess. Det här förstår Nils Dacke och de andra upprorsmännen. Men de småländska bönderna är inga elitsoldater. Så när striderna är över och såren omplåstrade tar de sig hemåt igen. För livet som bonde är ett heltidsjobb, dygnet runt. Vardagen kräver att alla på gården drar sitt strå till stacken. Så det måste finnas en effektiv organisation för att kalla samman Dackestyrkor när de behövs. Eftersom det på 1500-talet inte finns några sociala medier att skapa event på, får man köra på en lite mer analog version. Och den organisationen bygger på fjärdingsmän som snabbt rider med budkavle med meddelande till alla vapenföra män i trakten. Och det är inte direkt så att man kan välja att inte attända på det här eventet. 1500-talets budkavle lämnar ett tydligt besked. Den är ett trästycke med ett rep i ena änden och i andra änden är den bränd. Det betyder att om någon sviker kommer han att hängas och hans gård kommer brännas av grannarna. Och samordningen går snabbt. Männen i Dackes trupper kan ha häschat hö på förmiddagen och vara stridsberedda på eftermiddagen, om de inte måste marschera allt för långt förstås. Efter nederlaget i Växjö har nog Gustav insett att smålänningarna inte är någon lätttyglad bondehop. Han är nog faktiskt rätt nervös. Och det bör han vara. Han mobiliserar sina styrkor under augusti. Och i september 1542 flyttar han sitt högkvarter till Stegeborgs slott utanför Söderköping. Det här får förstås Nils Dacke nys om och börjar jobba för att fler ska ansluta sig till upproret mot kungen. Vapenvilan bryts snabbt. Fler adelsmän och kungliga fogdar anfalls och dödas. Men det verkar som att Gustav faktiskt inte ännu riktigt förstår vilka det han har att göra med. Kisa, september år 1542. Kungens tungt beväpnade soldater marscherar söderut genom Östergötland. Trädens grönska har övergått i septembers gula och röda toner, men det är fortfarande tätt bland löven. Den tusenhövdade knektstyrkan är på väg för att trycka till de som kungen kallar för rövarpack och skogstjuvar.
När Östgötaslätten börjar gå över i tätare och tätare skog blir soldaterna mer och mer vaksamma. För i skogen lurar ögon överallt. De ser inget. Men plötsligt hör de ljuden. Först ett knakande. Sen ett till. Och så kommer det första trädet fallande. Det här är en fälla. Nils Dackes upprorsmän kapar träden runt vägen så att det känns som att halva skogen rasar ner över. Hopvis krossas knäktarna av de tunga träden och de som överlever är instängda bland stammarna. Panikslagna hör de stridsropen inifrån skogen och så är rebellerna över dem. Med sina svärd, yxor och armborst i högsta hugg ger sig den vrålande bondarmen på sin fiende. Det blir en regelrätt massaker. De få kungliga knäktarna som överlever blodbadet flyr i besinningslös skräck norrut. Kung Gustav grips förmodligen av panik när han hör om det förödande nederlaget. Vem är den här Nils Dacke egentligen? Dessutom är det ytterst pinsamt för kungen. 1000 av hans legoknäktar, besegrade av ett rövarpack. Och upproret bara sprider sig. Bondehövdingen Nils Dacke kontrollerar nu i stort sett hela Småland. Nu behöver Gustav ta till alla medel han har. Han har redan tidigare försökt mota Dacken i grind med hjälp av ilskna brev och smutskastning. Men nu drar propagandamaskineriet igång på allvar. Breven formligen skvalar ut från kungens skrivarstuga under september och oktober. Och budskapen är många. Nils Dacke och hans män är mördare, tjuvar och kättare. Dessutom har det inte alltid varit så att de har hejat på den vidriga dansken Christian Tyrann och motarbetat svenskarna. Kungen stryker också folk medhårs. Till dalkararna och sörmlänningarna skriver han och tackar snällt för deras trohet. Och om de har några klagomål så ska han gärna lyssna på dem och sen ta den som är skyldig. För det lär ju inte vara kungen själv i örat. Till bygder som delvis har anslutit sig till upproret skriver han och beklagar sig över att de inte har sagt något om det de är missnöjda med tidigare. Och att fogdarna skulle ha betett sig illa vet han ingenting om. Kungen själv påstår att han aldrig hört talas om att fogdarna skulle vara hårdhänta. Men däremot så vet vi från andra skrivelser som han skriver vid den här tiden att Gustav själv säger att alla fogdar som har varit tillsatta på sin tjänst i 6 år kan avrättas utan rättegång, för man vet att de har gjort massa dåliga saker mot befolkningen. Han har med andra ord full koll på läget. Och nu har vi verkligen kommit till Gustavs paradgren. Propaganda. Han är en skicklig brandtalare och drar sig dessutom inte för att skarva lite med sanningen när det behövs. Och han har i stort sett fullständigt informationsmonopol i landet. För det första kontrollerar han numera kyrkan, dåtidens internet. För det andra kontrollerar han allt som trycks i landet. Tryckpressen med lösa typer, den fiffiga uppfinningen som balanserats i Europa i slutet av 1400-talet, finns i Sverige. En av de första sakerna som Gustav Vasa gör det är att han drar in alla tryckpressar i landet. Kyrkan har ju varit de som har stått för informationsspridningen egentligen tidigare. Så klostren har haft tryckpressar, flera av dem, Vadstena kloster bland annat. Alla de här stänger kungen och ser till att det bara finns kungliga tryckerier. Och det finns bara 2 stycken vid den här tiden. Och båda de tryckpressarna är det kungen själv som styr över. Överallt i landet får bönder, borgare och adelsmän ta emot Gustavs budskap. Och han hoppas förstås på att kunna splittra upproret. Men det här är en situation han inte kommer kunna snackas ur med tomma löften och smicker. För i slutet av oktober blossar upproret upp på Öland. Och snart har hela ön fallit i Dackes händer. I Västergötland morras det också i leden. Och ännu värre. Plötsligt står Nils Dacke där med sin segerrusiga bondarmé bara någon mil söder om Linköping. Om Östergötland faller, då börjar det här upproret mer och mer likna ett fullskaligt inbördeskrig. Och nu hänger det hela på en silkestråd, för att låna Gustavs egna ord. På den silkestråden måste nu kungen balansera. Han börjar få slut på kort att spela. Militärstyrka verkar inte fungera. Propagandan har inte haft tillräckligt stark effekt. Nu har han nog inget annat val än att försöka möta motståndaren i en fredsförhandling. På Linköpings slott den 8 november 1542 möter Nils Dacke 12 av Gustavs riksråd, Sveriges mäktigaste män. Och han för smålänningarnas och alla sina anhängares talan. Dacke, småbonden från samhällets marginal, sitter alltså mitt emot rikets rådsherrar och har mandat att sluta avtal med kungen. En orimlig situation. Och avtal sluter de. På mötet med riksråden på Linköpings slott då,
så lovar kungen att han ska vara en god, gunstig, nådig herre och att de ska få amnesti för allt som har skett under den här fejden. Och Dacke vill egentligen bara att fogdarna ska sluta vara så hårda som de är och att det ska bli lugn och ro i landet igen. Rådsherrarna signerar överenskommelsen med sina sigill. Nils Dacke, han har förmodligen inget sigill. Men han sätter troligen sitt bomärke, symbolen för hans gård i form av en klämtande klocka, som underskrift. Kungen får höra och läsa vad de kom överens om några dagar senare. Och han godkänner dealen, men lägger till en rätt avgörande punkt. Gustav Vasa gör då ett listigt litet tillägg och säger att han kommer kräva alla de rättigheter som en regent har fortfarande i Småland. Det vill säga, han kommer fortfarande kräva in alla skatter och det kommer inte ändras speciellt mycket, kan man ju ana då av det här tillägget. Smockan hänger alltså fortfarande i luften från Gustavs håll. Slottet Kronoberg vid Helgasjön, norr om Växjö, är en gammal biskopsborg. Men den sista katolska biskopen dog strax innan Dacke rev igång sitt uppror. Och sedan dess har slottet stått tomt. Men där huserar nu Nils Dacke. Efter avtalet i Linköping med kungen kan han i stort sett kalla sig för herre över Småland. Han och hans armé av bönder behärskar i princip hela sydöstra Sverige. Och han axlar nu officiellt ledarrollen för att göra verklighet av sitt avtal med Gustav. På Sankta Katarinas dag, den 25 november 1542, håller han landsting i Växjö och lyser fred över hela Småland. Åhörarna, en stor skara som tillsammans representerar hela landskapet, lyssnar. Och många blir nog lättade av budskapet. Striderna är över. Och allt ska bli som på den gamla goda tiden igen. Nils Dacke ropar till sitt folk att sträcka upp händerna och lova och svära trohet till varann. Och så förbjuds plundring av adelsgods. Nils Dackes Småland ska bli ett fredligt ställe. När höstmörkret har sänkt sig över Växjö och de dubbla tornspirerna på Sankt Sigfrids domkyrka avtecknar sig mot månljuset är landstinget över. Budskapet som bönderna tar med sig därifrån är att lag och ordning ska återställas i Småland. Och att det är Nils Dacke själv som ska se till att det blir så. Allt gott igen i Småland. Slottet Tre Kronor, Stockholm år 1542. Av och an vankar han över de slitna trätiljorna i sin kammare. Kung Gustav stryker sig över skägget och spottar ur sig sin svavelosande ed till sekreteraren som frenetiskt försöker få med varje litet ord. Gåspenna raspar mot pappret på skrivpulpeten och gång på gång måste den stressade sekreteraren doppa spetsen i bläckhornet. Kungen beordrar honom att pränta ner en retorisk fråga till det svenska folket. Vill de verkligen återvända till det som den eländiga, avskyvärda skogstjuven Dacke kallar för den gamla goda tiden? Då, när rov, mord, brand, halshuggning, hängande, steglande och dränkande plågade medborgarna. Är det inte kanske Gustav, deras tillgivne kung, som ordnat upp allt det här och sett till att det är frid och fröjd i Sverige? Kungen ryter ur sig det sista och svänger runt mot sin sekreterare som hukar sig för den brinnande blicken och stammar fram något ohörbart. Aldrig att han skulle säga emot kung Gustav. Var det någon som trodde att Gustav tänkte hålla sin del av avtalet? Kanske Nils Dacke, men han borde veta bättre. För knappt har bläcket hunnit torka på pappret innan Gustav börjar skissa på den stora attackplanen. Nu brinner det nämligen i knutarna. Gustav har fattat att hela den här soppan innebär att han hänger löst. På allvar. Det som börjar som några uppretade bönder har nu eskalerat och plötsligt sitter nu Nils Dacke i Småland och styr som att det är han som bestämmer över den landsändan. Om Gustav inte fixar till det här nu, och det är illa kvickt, kan hela hans stora landsbyggarprojekt skjutas i sank. Allt han gjort hittills har ju varit i syfte att bygga upp ett starkt rike av det splittrade och stökiga Sverige. Och nu kan allt vara förlorat om han inte tänker till ordentligt. Propagandan mot Dacke och smålänningarna sänds ut på löpande band. Han kör på ett klassiskt plånboksargument den här gången. Det är minsann smålänningarnas fel att ekonomin är så dålig och att allt är så dyrt. Det är för att de är snåla, vill hålla på att handla med danskarna och stoppa alla pengarna i sina egna fickor. Och de kanske till och med vill svika Sverige och gå över till danskarna. Syftet är såklart att isolera upproret och få resten av landet att stå på Gustavs sida. Steg två är att samla de andra rika och mäktiga männen i landet och gadda ihop sig mot dem som Gustav kallar för eländiga skogstjuvar. Och precis som i alla tider så får man ju aldrig folk på sin sida så lätt som när man tar med dem på lyxig bjudmiddag och låter dem beställa så många drinkar de vill. Så det gör Gustav. Han bjuder in sina högadliga rådsherrar och deras fruar till Stockholms slott på julfest. De äter och dricker gott.
Klassiska smarrigheter som lutfisk, grisfötter, julgädda, sylta, hasselnötter och stekta äpplen står på bordet. Med mjöd och emsöl att skölja ner maten med. Och till middagarna får de förmodligen höra Gustavsby galla över smålänningarna och dumheterna som de kräver. Vi kan ana att kungen orerar om Nils Dackes farlighet. Dacke och hans rövarband planerar att plundra och mörda adelsmän. Och ingen ska tro att det kommer sluta med adeln i Småland. En annan klagopunkt är säkerligen upprorsmakarnas idioti. Och vill jag gå tillbaka till den gamla goda tiden. Enligt honom är det ju den gamla onda tiden. Innan Gustav tog makten var det ju mega rörigt i landet. Utan en fungerande militär, med fiender som mörda, tortera, brände och våldtog hejvilt. Allt det här har slutat sedan Gustav kom till makten. Och vilken dumskalle skulle vilja gå tillbaka till det? Men grejen är, fast det är nog ingen på Gustavs julkalas som säger, att nu för tiden är det ju kungen själv som står för de där sakerna som han räknar upp som den gamla onda tidens vanor. Om man frågar dalkararna, skulle de kunna berätta om en kung som skriver under amnestipapper med ena handen och halshugger de han nyss lovat amnesti med andra handen. Och smålänningarna, de ska snart få känna på Gustavs hårdhandskar. För snart kommer han dra på sig dem på allvar. Och det är inte bara upprorsmän på slagfältet som kommer få smaka på dem. Även de som inte bär vapen, kvinnor och barn, är snart i farozonen. Men är Gustav Eriksson bara ett riksarsel? En vidrig tyrann som plågar sina undersåtar? Nej, lite mer komplext är det förstås. Alltså Gustav Vasa ser ju sig som en frälsare i mångt och mycket från den här vidriga tyrannen Christian som har plågat Sverige under lång tid och tvingat in landet i en ofrivillig union. Han beskriver ju det här kriget och befriandet som just ett befriande från unionen. Det kallas ju för befrielsekriget fortfarande i historieböckerna, fast att det egentligen är ett uppror mot en helt legitim statsmakt, det vill säga den nordiska unionen. Och han själv är ju en upprorsmakare egentligen, men hans egen självbild är att han är en befriare. Det är så han använder sig i propagandan. På nyåret, år 1543, tar Gustav farväl av sina rådsherrar, som förmodligen vid det här laget är övertygade om Nils Dackes farlighet och att det är nödvändigt att kungen plockar fram det tunga artilleriet. I slutet av januari beslutas att fredsavtalet ska brytas och att Gustavs styrkor ska samlas i Vadstena senast den 22 februari. För offensiven mot gerillakrigarna i Småland måste inledas medan det fortfarande är vinter och inte finns några buskage att gömma sig i. Det är nu eller aldrig. I söder nås Dacke och hans män av beskedet att kungens nu rätt mastiga armé marscherar mot dem. Fredsavtalet är brutet. Smålänningarna samlas inför striderna. Men den här gången har kungen bestämt sig för att det är nog. De uppstudsiga undersåtarna ska knäckas. Striderna blir många och hårda. Vintern har kommit till Småland. Men det är inte bara på slagfälten som kriget utkämpas. Även på hemmaplan får folket känna på kungens vrede. Och den är inte nådig. Krigföringen vid den här tiden var ju väldigt mycket plundrande. Det vill säga, så fort soldaterna gick ut i fält så tog de i princip det de behövde från de delar som de stred emot. Och i det här fallet är det ju smålänningarna som kungen ser som fienden överhuvudtaget. Och det innebär att man plundrar, man bränner skördar i många fall. Man tillfångatar personer, man dödar även civila och barn och så vidare. Man gör liksom ingen skillnad på de som strider och de som inte strider. Men det är ett ganska modernt koncept ändå, det här med att man är soldat eller inte soldat. Man såg alla som att de stöttade en fiendesak genom att de var på den sidan under den här tiden. Men smålänningarna försvarar sig. De ställer till stora problem för de kungliga trupperna, trots att de har årstiden mot sig. I den kalla vintern har floder och sjöar frusit och Gustavs knäckta kan lätt ta sig fram genom landskapet. Men klockan tickar. Båda sidor vet att våren är avgörande. Om smålänningarna kan hålla emot till snön och isen smälter och grönskan kommer tillbaka till landskapet kommer kungens styrkor att ligga risigt till. Då riskerar Gustav att förlora hela södra Sverige. Men vintrarna på 1500-talet är stränga. Det frusna landskapet ligger kvar under mars månad. Och det är nu som den avgörande vändningen kommer. Småland 25 mars 1543. Det är påsktid och någonstans mellan Målilla och Virserum rasar slaget i den kala terrängen. Kungens knektar tuggar sig långsamt igenom Nils Dackes här. En efter en huggs, skjuts och klubbas de ner. I den kalla vinterluften ångar det från öppna sår och krossade skallar.
Men bondearméns ledare står stark. Och så länge han svingar sitt svärd följer de andra efter. I utfall efter utfall slår de tillbaka mot kungens hantlangare. Kanske kan Nils Dacke och hans män hålla stånd även den här gången. Men så tar en av kung Gustavs soldater sikte på Dacke. Lägger an och skjuter. Kulan viner genom luften och träffar Nils. Genomborrar båda hans ben. Dacke segnar ihop. Och hans gråbleka ansikte och blodfläcken som växer i ilfart talar sitt tydliga språk. Ledaren är förlorad. Nils Dackes trogna män bär in honom i skogen och vårdar honom. Väl gömd för kungens soldater. Och han överlever skadorna. Men det är för sent. Kungen har fått övertaget. För när nyheten sprids om att Nils Dacke har stupat lyckas Gustav svepa in med sina löften om amnesti för alla upprorsmän om de sluter sig till honom. Och dessutom kommer nya förstärkta kungatrupper från Västergötland som erövrar Dackes Kronoberg, borgen som han har sitt huvudsäte på. Fler och fler smålänningar ger upp och förhandlar med kungen. Och de som inte vill förhandla, de tvingas till lydnad. Kungen har återtagit greppet om Småland. Och det är ett järngrepp. Det kungen gör under våren 1543 är att han hotar om blockad. Och det är ett sätt för att få framförallt då de vanliga jordbrukande bönderna att helt enkelt bryta med upproret och ställa sig på kungens sida igen. För att om man inte fick spannmål då, som ju den här blockaden skulle innebära, om man inte fick någon säd till vårsådden, så skulle ju svält hota. Man hade ju liksom inte förråd för flera år framåt, utan man åtgjort av det förråd som man samlade det året hela tiden. Så det innebar att om de skulle fortsätta stödja upproret så skulle de svälta till hösten eller vintern då. Men vid midsommartid år 1543, ett år efter att upproret startar på allvar, blossar det upp igen. Nils Dacke har återhämtat sig och precis som förra året ansluter sig fler och fler till honom. Desperata fattigbönder griper till vapen och desperata soldater är farliga soldater. Kungens män får smaka på deras ilska och upproret sväller, precis som förra gången. Men kungens fogdar har insett att Nils Dacke är nyckeln till böndernas organisation och jagar honom på flykt, ner mot Blekinge och den danska gränsen. Dacke gömmer sig i bygden kring Rödebysocken och han kan sina trakter. Det är inte lätt att nosa reda på en skogsman som Nils Dacke när han inte vill bli hittad. Men han är inte den enda som har koll på omgivningarna. Hack i häl på honom är Kalmarfogden. En man som har anledning att vilja se Nils Dackes huvud på en påle. Och en dag i slutet av juli överraskas Dacke av just Kalmarfogdens män. Nära sin gamla steniga gård Flaken, där upproret börjar, får det också sitt definitiva slut. Vi vet inte hur det går till när Nils Dacke dödas. Men han slutar sina dagar på galgbacken i Kalmar med det avhuggna huvudet på en stång. En kopparkrona trycks ner över gässan och hans kropp steglas och flätas kring ekrarna på ett stort hjul. Dackefejden, det största bondeupproret i Sveriges historia, är över. Gustav Eriksson jublar över Nils Dackes död, men är ändå missnöjd med att han kom undan så lätt. Förrädaren Dacke har väl fått sin lön, fast han en värre avgång förtjänt haver. Hämnden tas istället ut på upprorsledarnas släktingar. Nils Dackes lilla son har redan fångats in och sitter inlåst i en fängelsehåla på Stegeborgs slott. Dackes farbror grips och torteras till döds. Han utsätts för avrättningsmetoden rådbråkning, som går ut på att böden krossar varje ben i kroppen, helst medan offret fortfarande lever. Den sönderslagna kroppen steglas sen. En varning till alla som ser den om hur det går för den som sätter sig upp mot Gustav Eriksson. Och Nils Dackes farbror är inte den enda som får sätta livet till. Många av upprorsmännen råkar ju väldigt illa ut. Flera av dem deporteras, alltså de utvisas till Finland. Man dömer dem till stora bötesstraff. Och kungen avrättar flera stycken andra släktingar till Dacke och flera andra som har varit involverade i upproret. Alltså de ledande krafterna kan vi säga, blir helt utraderade. Så vi vet egentligen inte exakt vilka det är som kungen avrättar i det här skedet. Men man vet att man går väldigt, väldigt hårt fram. Och man är hellre så att man avrättar lite för mycket än lite för lite i det här läget. Så kungamakten är verkligen skoningslös i det här skedet. För kungen är det extremt viktigt att det här går snabbt under våren. För det börjar ryktas om att man börjar få
nys om det här upproret i Tyskland. Och det är ju det sista kungen vill, att det ska komma in massa soldater som stödjer och liksom river upp det här gamla upprorshärdarna igen, för att det skulle kunna bli ett riktigt bekymmer under den här perioden. Och det är kungen verkligen orolig för. Så det måste gå snabbt, och det är därför han gör det här så skoningslöst som han gör det. Och det lyckas. Upproret i södra Sverige är kuvat. Och Nils Dackes ett kommer aldrig att resa sig mot Gustav Eriksson igen. För Dackes lilla son dör under mystiska omständigheter i kungens fängelse. Det ryktas om en pestepidemi, och kanske dör pojken av sjukdom. Men om man är bara en smula konspiratoriskt lagd, kanske man kan ana en annan hand bakom den lilla sonens död. En kung som är rädd om sin framtida tron drar sig nog inte ens för att offra ett litet barn. Och med Dackefejden bakom sig kan Gustav nu ta steget fullt ut och göra sig själv till grundaren av Sveriges första kungadynasti, Vasaätten. Bara året efter Dackeupproret, år 1544, driver Gustav igenom att Sverige ska bli ett arvrike. Hans söner, Erik, Johan och Magnus, erkänns som rättmätiga arvkungar till Sveriges krona. Ja, det är förstås bara sönerna som ska få ärva. Gustav har ju också döttrar, bland andra den äventyrliga och riviga Cecilia. Men i 1500-talets Sverige är kvinnosynen inte helt hundra, och kvinnor anses inte dugliga att regera. Men det här blir kronan på Gustavs verk. Han har kämpat för att få ihop sitt rike i hela 21 år. Landsfadern Gustav Eriksson Vasa kan nu pusta ut och känna sig lite mer säker på tronen. Och fortsätta att styra Sverige med fast hand, på sin väg att bli det land som vi känner idag. Men att bygga land kräver uppoffringar. Och de uppoffringarna står inte centralmakten för, utan den protesterande befolkningen. Nils Dacke är en av väldigt få ur den svenska bondebefolkningen som har fått ett namn i historieböckerna. Men den platsen var dyrköpt. Inte bara för honom, utan för alla de bönder, deras fruar och barn, som hårdhänt mejades ner för att göra plats för en ny tid. Du har hört P3 Historia av och med Cecilia Dyringer, Nils Svennem Lundberg, Linda Säcknan, Mårten Andersson och Pablo Leiva Wenger. I historieskrivningen har Nils Dacke länge varit en skurk. Det vanliga är ju att en frihetskämpe som slåss mot överheten blir en hjälte. Men just Dacke har utmålats som en avskyvärt elak man. Varför då? Det beror ju väldigt mycket då på att Gustav Vasa har den här maktapparaten på plats. Alltså han har sitt kansli, han har sina skrivare. Det är de som bestämmer hur historieskrivningen ser ut. Det är de som ser till att kalla honom och de andra smålänningarna för skogstjuvar och för andra saker. Man kallar honom för en avskyvärt elak man då, som sagt. Och det är helt präglat, det här har helt präglat bilden då av historieskrivningen om Nils Dacke. Och hans egen version av det kommer ju aldrig fram. Utan det är ju helt kungamaktens perspektiv, och det är ju segrarna som har skrivit den här historien. Och Nils Dacke står ju uppenbart på den förlorande sidan. P3, Sveriges Radio. P3 Historia görs av produktionsbolaget Munk för Sveriges Radio.